Padre, perdóname por todos mis pecados. Perdóname por todos mis errores. Y perdóname por haber traído a Alejandro a esta vida. Por favor, protege a mi familia. Y ayúdame a escapar de esta vida tan oscura y maldita. Amén. Voor al tien verresten. Dank je wel. Pablo. Hey Pablo. Kajate. Van moet dat doen, die woorden. Moest je preppen, Michel. O, chef nu zo, ja. Ja, zat er 3 gånger. O, chef den. Finns det någon anledning att skada en fånge som är fängslad? Jag har sagt det han 3 gånger. Han pratar för mycket, han är aldrig tyst. Och för det ska du vara. Skada honom. Sen när går vi angrepp mot de försvarslösa? Försvarslösa? Man, han sköt en av våra bröder. Lugna ner dig. Vi angrepp dem. Och de försvarade sig. Vår broder har dött med värdighet. Man, det finns ingen värdighet att få skott i ryggen. Nu är inte tillfället att prata om vad som har hänt. Mantenete sentimientos. Vi har viktigare saker att göra. Así que concentrate. Har någon av dem pratat än? Nej, det är bara den här putan som yrar om kyrkor och skit. Gå och vänta där borta. Stackarn. Fel plats, fel tidpunkt, fel partner. Att vara frihetsberövad får en människa att tänka om. Man får inte tag på allt man vill längre. Plötsligt tar man inte allt för givet. Så har du tänkt om, Paolo? Nej, jag tänkt på saker som inte angår dig. Räcker inte nu. Efter alla år av hårt arbetande, massa spilld blod och all förlorad tid. Titta på dig. Det har inte lett dig någonstans. Jag längtar. Jag längtar efter den dag du dör. Den dagen du blir begravd, så jag kan komma och pissa rakt över din grav. Samma gamla Pablo. Du sticker fortfarande ut huvudet för människor som skiter i dig. Mitt erbjudande är fortfarande kvar. Du är en duktig soldat, Pablo. Kom och jobba för mig, så får du det du vill. En sak har du rätt i. Jag är samma Pablo från förr. Men du är samma gamla giriga Andres. Du är väldigt vinst över tron. Jag finner att människor har följt sympati för saker som inte direkt berör dem. Vi har sökt igenom hela lägenheten. Ingenting. Var är väskan? Du kommer aldrig hitta den. Oje, Sakalo. Andres! Andres, har ni timmer att göra? Alejandro! Alejandro! Thank you.
Way on it. Ja, sicher. Jag kan inte lita på någon längre. Vill man ta någonting får man ta någon själv. Du vill ju träffa mig. Två av mina kumpaner, jag antar att du vet vilka jag syftar på, har inte någon tillbaka till mig på mina samtal. Men det är Pablo och Alejandro. Varför jobbar du ens med dem? De gör ingenting rätt. De gör jobbet gjort. Tydligen inte. Men det är olikt dem. De brukar alltid svara på mina samtal. Du pratar om två personer som kan mer om dying än hur man skjuter med en pistol. Varför har du så mycket tillit för de här fånarna? Jag bad inte komma hit för att dina klagomål. Vet du var de är? Om inte du vet det, hur ska jag veta det? För Pablo, min soldat, han är din vän. Och vänner har av sig till varandra oavsett vad. Givet att vi ska ha samma kontakt, i och med att jag är hans chef. Men nu är det som det. Jag har inte hört från honom heller. Men jag kan höra med en vän. Han kanske vet. Och en sak till, Valentina. De ska leverera något väldigt värdefullt till mig. Om jag inte har det till imorgon, kommer huvuden bara rulla. Jag kan nog hitta Pablo Alejandro åt dig, men det är andra du begär. Hon tror andra som tar sånt här. Alla mina grabbar är upptagna och jag förlitar mig på dig nu. Det är alldeles för viktigt. Förstår du? Vad är det för? Det handlar om en metallväska som stals mig förra månaden. Och innehållet, ja, du behöver inte tänka på det. Kan jag lita på dig? Hallå? Sí. No voy a seguir lo mismo que están haciendo. Espera. ¿Qué ni haces para mí? Allt för dig, mi amor. Ya. No, sigue con lo mismo nomás. Vi är färdiga nu. Du kan gå. Sigue haciendo nomás. России у нас три типа правды. Правда, которая настоящая правда. Неправда – это вранье, ложь. Истина – подлинная правда, исходящая от Бога. Я не Гуд, så jag kan inte tala hans sanning. Men jag kan ge dig правда. Давай, послушаем. Vi har stött på lite komplikationer. Men vi har löst allt. Vi har väskan. Men kan du leverera din del? Когда мы получим сумку, исполнится твое желание. Hur kan jag lita på dig? Бог наказывает всех грешников. А те, которые говорят неправду, согрешили. Мы боимся греха больше всего на свете. А если ты действительно христианин, как и мы, ты должен делать, как мы. Алло. Officiellt. Han har kommit på oss. Hur vet du det? Tror inte jag känner min man bäst. Då är det dags för oss att ändra planen. En sak till. Vi måste vara försiktigare. Och sluta träffas här tills vindarna har lagt sig. Oroa dig inte för det. Hefes tid är över snart. Och då kommer allting bli som förut. Vad menar du? Jag har kontaktat ryssarna. De kommer att... Va? Du vet att de vill döda oss. Exakt. Hefes tid är över snart. Nej.
Nej, inte på det sättet. Jag vill inte ha ett blodbad. Det är det enda sättet. Vi har redan spilt för mycket tid på det här. Det var inte planen. Allt går inte alltid enligt planerna. Du har alltid varit bra på att tillämpa planer. Senaste tiden har du inte varit bra på det. Nu finns inte mer utrymme för misstag. Jag vet vad jag gör. Tydligen inte. Om du har en bättre plan, varsågod. Du kan börja med att släppa Pablo Alejandro. Kasta havlan då. Ja, men ta med Tomtas. Jag känner dig för väl. Oje, para el car. Om det är den här vägen vi ska gå, då kommer jag begära väskan från dig. Det här börjar bli löjligt. Du tror att jag är dum. Pero yo sí te conozco. Det kommer inte gå. Det är antingen det här sättet, eller så får vi klippa båda två. Vår gamla träffpunkt imorgon klockan 12. Hur visste du att jag har dina vänner? Jag gissade. Hur vet du att jag har väskan? Jag gissade. González. Alejandro, vakna! Pablo, har du dime? De jävlarna tog allt. Vad driver du med mig? Vilken dime? Man, kolla vart vi befinner oss någonstans. Kolla vad de har gjort med dig. Jag överlevde. Man, sa du någonting till dem? Inget. Inget alls. Sa du något till dem? Jävla idiot. Jag sa att jag lämnade när jag hade chansen. Titta på dig nu. Allt är mitt fel. Det är inte ditt fel. Jag valde det här livet. Och det här var en del av det. Man, gangslivet är ett spel. Du är envis. Men när du har varit i gamet tillräckligt länge som jag har varit, så kommer du bara inse att det inte är så värt i längden. Du missar en detalj. Jag valde inte det här spelet. Jag var född i det. Om man gör allt rätt, det lönar sig. Och när kommer du någonsin göra rätt, kameran? Det är som geni puta. Dale. Dale. Men kniven kommer aldrig få plats där.
Jag har inte trott att det mest smärtsammaste hugget skulle vara det som kom i ryggen. Eller vid spel. Skulle vara det hugget som kom rakt i hjärtat. Kan du förklara för mig hur väskan har varit i din ägo under den här tiden? Efter vårt möte satt jag igång med att fråga runt. Och under sökandet så blev väskan ett återkommande ämne. Då insåg jag att beskrivningen av väskan du ute efter stämmer överens med en särskild väska jag haft i förvar. Fick du ta på den? Jag gick till centrum. Nej, innan det. Hur hamnade den i ett förvaringsskåp på centralstationen? För ett par veckor sedan gjorde jag en vän här tjänsten och han inte kunde betala mig så överhållade väskan istället. När jag fick reda på att den är betydelsefull för våra fiender så valde jag att acceptera vad han erbjöd. Vet du vad som finns i väskan? Jag har inte kunnat öppna den. Det behövs en särskild nyckel. Hur vet du då att den är värdefull? Väskan har fått ryssarnas uppmärksamhet. Hur vet du det? Du vet inte själv vad innehållet är. Jag litar på min källa. Jag behöver inte veta detaljerna bakom innehållet. Bara att det är viktigt nu för fienderna. Och Pablo Alejandro? Det är inget nytt om dem. Jag tvivlar på det. Du! Du har varit magnifik lögnare. Förklara de här bilderna för mig. Har du tänkt att leverera väskan med eller utan den här nyckeln? Mannen, du fuskar bara alltså. Okej, lyssna, lyssna. Får jag ett S nu, då du skyldig mig pizza, förstår du? Ja, visst, absolut, men du behöver det. Mannen, förstår du? Ge mig mina cash. Nej. Och sen nästa gång, då lyssna bara när jag säger, okej? Absolut, men lyssna nu, så här. Det finns 4 S i en fucking lek. Hur fan kan du ha 5 stycken? Mannen, lyssna, jag säger till dig. Nej, jag fick 3 stycken innan, vadå 5 mannen, driver du? Och sen här, ge mig pizzan också, glöm inte, okej? Jag har faktiskt vunnit att se dig här. Att du vågar finna mig i mitt territorium trots det som skett mellan oss. Det här är inte längre ditt territorium. Det är jag som är chef. Glöm aldrig det. Du är inte min chef längre. Inte sen du försökte döda mig. Båda vet att det inte var för dig. Du var på fel plats vid fel tidpunkt. Vi har gått igenom det tidigare. Skippa skitsnacket nu. Som du vill. Var är mina grabbar? För att ett utbyte ska ske måste varan presenteras först. Varan kommer att presenteras. Väntar du någon? Ska jag vara ärlig, jag är lite besviken att se dig. Man kan inte lita på folk längre. Jag blir fullständigt med. Lita på sina närmaste. Men just det, var var vi? Din del. Varför har du blandat in din fru i det här, Gonzalo? Det är redan för sent. Du har redan blandat in henne. Men jag är klar med henne nu. Du kan få henne. Men först, mina grabbar. De är inte här, okej? Okay? De är någon annanstans. För att en transaktion ska gå igenom så måste båda parterna vara tillgängliga. Jag presenterar min del. Jag kan inte se din. Väskan först. Nej. Kvinnan allt du får. Okej.
Jag kommer bara behöva lite tid. Då till mina på den och leverera den till mig. Annars slaktar jag din pota. Hej, vad händer med Jessica? Träffar inte henne, du då? Du skulle väl kolla. Vad gör du, man? Du sa att du skulle göra. Du får skriva. Flera gånger alltså. Fattar ni vad ni har gjort, eller? Bestämt dig. Jag har fortfarande chansen att dra dig ut. Den vägen du har valt är inget för mig. Mitt liv är här. Det finns ingen annan jag kan göra för dig förutom att önska dig lycka till. Tack för det.